Jag gick på stan häromdagen och tänkte på en grej. Göra kläder utav läder, det är ju dumt i sig. Det luktar blä och smakar blä, man ser ut som en narr. Men värst av allt är detta läderknarr. Göra kläder utav läder, vad är det för en idé? Det låter som någon gråter, hör du lite så det är. Detta oljud av alkohol kommer ge mig magkatarr. För vad jag än går, hör jag läderknarr. Läderkläder! Vilken sabla grej! Läderkläder! Han sa inte ens hej. Läderkläder! Det låter illa. Läderkläder! Vilken jättefull frilla. Läderkläder! Usch och nej! Läderkläder! Jag hatar dig! Hemma now! Läderkläder, läderkläder, klara hela dagen. Ah, när man kommer, när man steks på det på magen. Kommer här och tror att räksallad är skagen. Hästarna i hagen, dansar hela dagen. Läderkläder now, yeah! Det finns så många material att välja på. Och folk som väljer läder, de vill man bara slå. För varför välja läder när man kan välja fjäder, ylletjäder eller mormors gamla kläder? Jeansen är nylon, manchester och banlån. Strålande lite flån skulle höja nivån. Käkaron, käkaron. Vill du vara lagom formell så sy du i flanell. Vill du vara mer originell så sy i en rondell. Mjukisbyxor, tvångströja, mockaskor och sidenslöja. Klyftpotatis, latexblöja, giraff i polo och tröja. Photoshop, Photoshop. Oavsett status, humör eller väder är det alltid lika korkat att ta på sig läder. Inte för att djuren dör, det låter illa. Så byt ut dina kläder och din fula frilla. Sluta bära läder i era sabla fjantar. Jag är ingen bully, men de här träffarna kommer jag sparka ner utanför ditt fjantiga hus. Hemma now! Sång om en liten rödbit. När Peter då ska ta sig en rödbit. Vilka gubbe vill du ha en rödbit? Kanske tanten vill ha en rödbit. Blablabla. Rödbit. Räkna där du ska ha en rödbit.